Jaha, ska jag fortsätta prata? Okej. Okay. Ja. Ska titta lite närmare på något programexempel, eller du ska ju få göra det i alla fall. Eller om det blir jag. Det vet jag inte. Du ska sätta mig på prov idag. Jag ska sätta dig på prov. Ja. Sa du på föreläsningen? Ja. I alla fall. Ja. Löftehot, jag vet inte. Vi får se. Nej, men det handlar lite om frekvenstabeller. Och det behöver man faktiskt i examinationsuppgiften. Men då kan det väl vara på sin plats att vi diskuterar ett snarlikt bekymmer. Vi kommer ju inte ge lösningen hur man bär sig åt i examinationsuppgiften såklart. Men förhoppningsvis man kan så blir få lite det, tips. Ja, och jag menar, då är det inte bara liksom själva frekvenstabellen i sig, utan snarare kanske hur vi närmar oss angriper problemet som sådant och löser det steg för steg för steg. Liksom, vi kan inte skriva hela lösningen på en och samma gång. Nej. Utan vi måste ju jobba iterativt med att liksom och försöka ta oss framåt helt enkelt och göra saker och ting i en vettig sekvens. Mm. Lite som vi gjorde förra gången, fast på en lite mer kanske då komplicerad uppgift, jag vet inte. Nej, vi får väl se. Jag har inte sett den. Nej. Lite smånervöst. Föreläsning i tisdags, objekt. Ja, det kan man säga som så. Hur sjutton kan man bara gå igenom objekt på två timmar? Där, liksom. Men det finns väldigt mycket mer att säga om det. Och det är det som kommer kommande vecka. Mm. Det som föreläsningen tar upp mer eller mindre, det är det minsta man behöver för att kunna klara av att göra examinationsuppgiften. Mm. Precis. Examinationsuppgiften, ja. Bör man väl nog ha börjat kika på nu, va? Ja, definitivt. Ja. Det är torsdag, fredag nästa vecka. Framförallt torsdag kanske, jag vet inte om vi öppnar alla tider på en gång. Men alla tider kommer att vara öppna på en och samma tillfälle. Eftersom det är så många så räknar jag med att tiderna troligtvis kommer att ta slut. Alltså, så, om vi tittar på hur det såg ut förra året så tog de slut. Mm. I år så är det något fler som läser kursen, så det borde bli samma i år också. Då. Så jag tror att jag kommer bli tvungen att lägga ut måndagstider. Ja, just det. Det hade du och jag förra året. Men det är alltså, då får man ju gå till kursens webbplats då, för man måste ju anmäla sig. Utan det är ju inte så att du håller på att examinera en och samma person i två dagar. Mm. Utan det är ju en halvtimme i stöten, då måste man boka en tid. Mm. Och då måste man gå till kursens webbplats för att göra det. Och den bokningen, den öppnar ju. Vi kan se. Nu är jag inloggad där, så då ser man ju lite för mycket. Allt som står restricted på är väl sånt man inte ser, antar jag. Ja, precis. Eller begränsad beroende på lite vilket språk man har ställt in. Kommer man då kunna klicka på den där kanske? Nej, det är examinationsuppgiften. Vet vi var bokningen kommer redan nu? Ja, det är alltså om du klickar på examination 1 än, så kommer man in i bokningssidan. Och då, som jag nämnde här, så finns det ju teacher, så finns det ju då som man kan, då kan ju välja en examinator där, men så är det inte riktigt. Nej, va? Välja Mats, för han är så snäll. Ja, kanske det. Nej, men det handlar om det är att man på något sätt, jag vet faktiskt inte hur det ser ut i gränssnittet här när man är student. Nej. Man får välja en tid där, och varje tid är det 4 slott tider att välja mellan, så att säga. Och varje slottid har en undervisande lärare eller en examinator knuten till sig. Men det är bara för att vi ska kunna gå enkelt och ta bort tider. Om det är så att jag är upptagen och inte kan 10.30 till exempel, då ska jag enkelt bara kunna ta bort mig här. Men det har ingenting att göra med alltså, vilken examinator det är som man får. Ja, det kan ju bli så, men det är väldigt slumpmässigt hur vi gör det där. Det är slumpmässigt första gången, och på kommande examinationer brukar vi kika lite på vem som har haft examinationen tidigare. Så vi försöker att ni får träffa så många examinatorer som möjligt för att få en... Ja, gäller ju framförallt också om det nu är som så att man åker ut för en omexamination, att man blir underkänd här, så då ska man inte träffa samma examinator, utan då ska man träffa en ny examinator och få liksom en second opinion beträffande det där. Så då blir det rättssäkrast, får vi väl kalla det då, för alla inblandade parter. Utmärkt. Och vi har inte kört det här tidigare, så vi får se. Jag hoppas att det inte kommer bli något strul på något sätt. Men den här sidan, eller någon snarlik sida som vi har framme här nu, då, den blir alltså först tillgänglig på måndag.
den 1 oktober 08.00 så är man ute efter en specifik tid. Då får man hänga på låset där. Ja, precis. Jag tror att det är 120 tider runda slängar eller någonting som det som ligger utlagd. Mm. Och om ni känner att ni har bokat en tid men känner att antingen ni får något hinder som gör att ni inte kan den tiden eller ni känner att det här var inte så bra, jag kommer faktiskt inte att hinna bli klar. Mm. Då är det viktigt att ni går in och avbokar den tiden så fort som möjligt. Ja. Däremot om ni gör det här i nära anslutning till själva examinationen, då blir vi inte jätteglada. Nej, ni kan bara göra en avbokning här fram till 7.30 på torsdag. Ja, det finns den funktionaliteten, vad smidigt. Ja, det är ju faktiskt så, väldigt bra. Ja, så är det som så att man får, om det nu är som så att man ska examineras på fredag och sen så blir man sjuk på torsdagen, till exempel, och konstatera efter 7.30, då kan du inte gå in här och avboka, utan då måste man kontakta kursledningen då, lämpligtvis via Slack, ett direktmeddelande där. Ja. Så klockan 07.30 torsdag, då bör ni i alla fall ha bestämt om ni kommer hinna klart eller inte. Ja. Sen om ni blir akut sjuka, det är väl en annan sak, då får ni kontakta oss. Men vi blir ju inte jätteglada om ni inser på fredagen att ni inte hann klart, det kunde ni nog ha insett på fredagen, torsdagen. Ja, precis. Okej, ja, men nog om det. Mm. Oh, nu kliade fingrarna. Jag vill koda. Har vi något annat jag ska Nej, jag tror inte det egentligen. Det är inga specifika frågor så där som jag har kunnat se i Slack-kanalen så där, som jag tycker är värt att ta upp egentligen. Nej. Nej. Jaha, då gör jag som så att jag kanske byter över till en liten... Ja, jag kan ju börja introducera problemet. Ja, så kan vi göra. Så kan jag och byter här då. Sådär. Hoppas jag. Ska vi ta... vi får ha den storleken, det spelar mindre roll. Det är en sträng här. Det var en gång som var sandad. En annan gång var det en gång. Mm. Ja, jättekul. Mm. Ah, ja, det står en liten text där. Det kunde ha varit Laura Mitchum eller vad som helst. Där. Men det som vi är ute efter är här, det är att räkna hur många gånger ett ord förekommer. Eller rättare sagt, vilket ord eller vilka ord är det som förekommer flest gånger? Och det här lilla problemet... är lite småknivigt kanske, va? Och man är ju tvungen att förstå rätt så mycket runt omkring programmering bara för att lösa det här triviala problemet. Men det första man måste göra här liksom, det är att ta reda på egentligen och fundera på okej, hur löser jag det här egentligen utan att använda mig av JavaScript? Ja. Papper och penna. Nu har jag inget papper och penna här, utan jag får ta och skriva här i editorn direkt. Mm. Då ska jag ge mig på det då. Så jag menar, hur ska man göra det här då? Mm. Först och främst, vi löser problemet. Ja. Vi har ingen blandat in datorn. Jag känner ju, vi måste ju få reda på alltså, vad är ett ord till att börja med. Alltså, du sa ju att vi ska räkna antalet ord. Ja, men det vet vi ju. Vad fasen är ett ord då? Ja, fast jag vill ju kunna hantera de här orden. Jag måste ju... Ja, men det är nästa steg det. Hur löser du det här med papper och penna nu då? Hur skulle du gå tillväga? Då skulle jag ju titta från början till slut. Och så fort jag hittar ett ord så skulle jag skriva upp. Kan vi tänka att det här är kanske en lite längre sträng då? För att annars kanske man kan hålla det här i huvudet då. Men, då skulle jag säga det. Då skulle jag skriva ut det. Och sen skulle jag skriva en etta. Eller en streck bara framför det. För nu fanns det ett det. Sen skulle jag skriva var. Sen skulle jag skriva en. Nu skulle jag skriva gång. Sen skulle jag ju få börja här nu och fundera lite. För nu ser man att det kommer en gång till. Då skulle jag sätta en tvåa på en istället. Nu har det kommit två igen. Sen kom det en tvåa på gång också då. Då ökar vi gång ett steg. Och sen kom en som och det har vi inte ännu. Så det får bli en som ett. Sen kom var och det har vi en gång uppe. Så då blir det en tvåa på det. Sen kommer sandad. Som ord. Då sätter jag en etta framför det. Eller bakom det. Sen kommer en igen. Ja, det här får man ju börja fundera nu då. Är en detsamma som en igen?
nu tar vi det som det står där. Ja, för då är det ju en annan en. Mm. Ja, eftersom det har en versalt E. Annan har vi inte haft innan. Då sätter vi en etta där. Gång har vi väl haft, antar jag. Ja, då sätter vi en trea på den. Var har vi också haft, då sätter vi en trea på den. Det har vi ju, ja, var ju en sån det också som är gemen då, så att då får vi sätta den på nyval. En har vi haft. Och gång är ju ett nytt ord, så det får väl bli en etta på det. Och nu kan man ju, eftersom det är så få ord, ganska enkelt se att var, en och gång är de tre orden som finns flest gånger av. Då tycker jag en vinner, eftersom det fanns en versal en också. Men det beror ju på lite hur man ser på det där. Och en. Där var den. Ja. Där är de som finns flest gånger. Visst är det så? Mm. Men det är ju inte så svårt egentligen. Nej, men jag menar så, och lösa det på det här viset. Sen om det har såklart varit en miljon ord här, så hade det varit lite jobbigare att göra det på det här viset. Och det är lättare faktiskt att skriva program som gör det där. Men det viktigaste i alla fall innan man sätter igång och talar om för datorn hur den ska lösa det här problemet, det är ju att vi har en lösning. Och jag menar, det var på det viset som vi gjorde nu. Frågan är bara, hur talar vi om för datorn för att göra det här då? Mm. Och då är det ju massa saker som man måste känna till och konstruktioner som man kanske måste fundera ut egentligen. För jag menar, det som vi har här egentligen då, det är ju det som man kallar då en frekvenstabell. Alltså man har ett värde och sen hur många gånger förekommer det här värdet, det här ordet egentligen. Och sen så ska vi ju då plocka ut det här då. Och för oss människor här nu när det är så få ord här nu då, så blir det ju väldigt lätt att man bara tittar och har tre var det ju. Okej, alla ord som förekommer tre gånger, de som förekommer flest gånger. Men gör vi det här med en algoritm, då har vi många olika alternativ egentligen. Alltså när vi ska skriva det här i JavaScript. Ska man sortera det här på något sätt? Ska vi hålla räkning på hur många gånger ett ord? Liksom? Ja. Mm. Det finns lite olika alternativ, och så det är en liten resa det här. Mm. Minst sagt. Och sen så är det ju lite små saker här då, som hur gör vi om den här strängen egentligen från en just sträng till ord? Ja. Eller en lista av ord, eller en array av ord. Vi måste dela upp den här på något sätt, splitta den. Mm. Men det finns ju i... Ja, jag vet ju inte vad man skulle använda det, men det kan jag ju googla mig fram till, får vi se hur det går till också. För så är det, alltså, många, det märker lite på handledningen, många tror att man ska kunna allting i huvudet. Mm. Alla liksom, API-kommandon, hur man gör alla saker i huvudet. Och jag kan förstå att det är lite svårt att veta, för vissa saker behöver man faktiskt kunna i huvudet. Man behöver veta hur man deklarerar en variabel, hur en ifsats och for loop ser ut. Men hur man kanske får ut alla ord ur en sträng, det kan man inte sitta och hålla i huvudet. För det kanske man använder en gång var fjärde år eller något sånt här, beroende på vad det är. Och då får man ju faktiskt leta upp det. Mm. Så det är väl det jag kommer att få göra, misstänker jag, för jag kan inte det direkt i huvudet. Så. Mm. Men det är det som är problemet. Mm. Ska jag koda då? Ja. Jaha. Då får ni ha den bilden framför er, så byter jag till min dator här lite snabbt. Nu har jag ju ett annat projekt igång här som jag hade tänkt jag skulle fixa under tiden du pratade, men det kunde jag inte koncentrera mig på två grejer. Så jag gör som så att jag tömmer den här app.js, strict, use strict skulle jag ha. Mm. Det är man tvungen att ha. Ja, än så länge. Än så länge säger vi så, ja. Mm. Så fort man håller på med Node så är det så i alla fall. Yes. Okej, jag är bara en app.js-fil. Här kan man ju som vanligt diskutera, nu har vi ju pratat moduler, ska vi göra det här som en modul eller ska jag göra det som en... bara lösa det i app.js. Ja, det här kanske kan vara rätt så intressant egentligen, om vi nu tittar på något som det har varit lite frågor om. Det är liksom det här med debuggen och köra den. Och, om man nu tittar på om du jobbar i app.js här, och sen så finns det redan massa kod skrivet i app.js, och sen så sitter du och jobbar i din fil som finns i source-katalogen då, och sen vill du göra lite testkod och sådana här grejer. Mm. Och jag menar, rätt fil exekveras inte i debuggen. Mm. Då gör vi det då.
Hur gör man det här? Och egentligen så kan vi säga så finns det två olika vägar att gå här. Och den absolut enklaste vägen att gå, det är att ha två instanser igång av Visual Studio Code. Inte bara en. Mm-hmm. Tycker jag. Okay. Men smaken är ju som baken. Men det är ett alternativ som att ha två instanser igång. En instans som kanske ser ut på det här viset som Johan har uppe här nu då. Med .js eller vad 17 den filen nu heter. Och den kan man ju skriva kod och bara testa rakt upp och ner här. Ett annat alternativ det är ju att man lägger dit ytterligare en fil förutom de här liksom fördefinierade. Och sen så får man göra en inställning då och tala om att det är den här filen som ska exekveras när jag väljer att debugga på det här viset. Mm. Och jag misstänker att du tycker det är ett bättre alternativ kanske. Ja, jag tänker ju med att jag kommer att skapa någon form av... jag kör på så som jag har gjort. Så får du, får vi se. Får du bromsa mig och påtala problemen för mig helt enkelt. Jag skapar mig en katalog här i mitt demobibliotek som får heta lib kanske. Varför jag kommit på något bättre. Och en ny fil som, och det här kan man ju diskutera då. I det här fallet så vet jag vad jag ska göra. Jag ska räkna antalet ord. Mm. Då skulle jag kunna döpa filen efter någonting som räknar antalet ord eftersom det är det enda jag kommer göra. Samtidigt kan man tänka att det kanske är fler saker jag ska göra. Det kanske är som så att jag ska inte bara räkna ord, jag ska räkna bokstäver, jag ska räkna massa olika saker här på en sträng. Så antingen jag kan döpa den till min string lib eller något sånt här, eller så kan jag döpa den bara i det här till fallet. Util. Ja, eller util kan jag ta. Det brukar vara ett standardnamn, men sån där slasktratt. Stringutil till och med. .js ska jag väl döpa den till då. Mm. Och i den här så vill jag också ha useStrict än så länge i alla fall. Och jag vill ha en funktion. Mm. Och det här skulle räkna ord. Och då kan vi väl skapa oss en word frequency. Mm. Var det rätt? Ja, det var det nog. Och jag skapar, alltid när jag skapar funktioner så skapar jag hela, oj nu gör jag helt fel här för nu var det ett tag sedan. Vänta nu. Word frequency equals, så brukar vi göra i den här kursen hittills. Så. Jag skapar mig en word frequency som är en funktion och den är bara tom. Mm. Mm, fine. Och den får returnera bara hello world. Så att jag ser att allting kommer att fungera här. Det räcker ju inte så här för att jag kan inte köra den här. Jag vill köra den här från app.js. Ska jag kunna köra den här från app.js så behöver jag göra någon form av export. Och då är det module.exe. Och nu var det ett tag sedan jag använde denna. För nu använder vi något annat i en annan kurs. Mm-hmm. Så nu är det snurra i huvudet. Spås är det här, ja. Och jag vill exportera ett objekt. Och jag vill exportera ett objekt som bland annat innehåller min word frequency. Funktion. Nu vet jag inte om vi har kört sådär. Eller vi har kört sådär. Det här är det korrekta sättet. Jag skapar mig ett objekt som har en egenskap som, eller i det här fallet blir det en metod, men vi kan väl kalla den ett attribut som pekar på den där funktionen. Och här kan vi säga, alltså i övningsuppgifterna och för all del även exklamationsuppgiften så kanske det inte ser ut exakt på det sättet, för man kan skriva det på många olika sätt. Där tror jag till exempel att det står module exports dot word frequency tilldelas. Word frequency, ja. Ja, ibland kanske det bara står export så alla de här grejerna har faktiskt lite olika innebörd. Men det spelar ingen roll just i den här kursen faktiskt hur det står. Nej. Det kommer fungera oavsett. Det fungerar på lite olika vis men det är väldigt nodspecifikt så jag tror vi släpper det där. Mm. Man kan skriva på lite olika sätt, konstaterar vi bara. Jag väljer att göra så. Men sen vill jag ju in i min app.js här och kunna testa det här på något vettigt sätt. Då måste jag göra något som heter require. På den här filen och den här filen den ligger i min lib-katalog. Den får jag upp där och filen heter stringutil. Mm. Och då är du tvungen att skriva punkter för bara enbart en punkt betyder ju den aktuella hemmakatalogen där man befinner sig. Och det jag får ut, vad stringutil här kommer att bli, det är det som exporteras ifrån filen. Går jag in i filen och tittar så är det här objektet. Förvisso innehåller det här objektet bara en metod just nu, men det där kan vi ju tänka oss att det kommer att utökas allt eftersom jag väljer att utöka min funktionalitet här. Och det vanligaste nu för tiden, det är ju att man inte skriver lättare utan man skriver konstigt. Ja, man vi har inte för avsikt att förändra det som stringutil refererar till. Mm.
Och egentligen om jag ska vara riktigt petig då så konst där inne också, ja. För att det där är en funktionsdeklaration som man helst inte vill påverka i efterhand. Så, då vill jag testa att den här fungerar. Bara genom att köra den till att börja med, då tar jag min string util.wordfrequency. Här ser vi ju att jag får upp den här. Nu har inte jag dokumenterat den här. Vi kanske faktiskt ska börja i den änden för en gångs skull. För det är ju det mer korrekta sättet att göra det här på. Att jag börjar med att dokumentera den här. Ja, väl dokument this. Tyckte jag gjorde det. Jaha, då kanske... Sorry, wasn't able to produce documentation. Jag har aldrig varit med. Men inte jag än. Då får vi väl skriva själva då. Och det här minns ju inte jag. Det är ju därför man vill att den ska hjälpa till. Ja, det ska vara at param. Är det at param där? Annars får man väl titta på en annan. Kan ju gå in här och titta. Mm. Hoppningsvis. Här har vi en bra. Då kan man göra så här. Det här kan ni också. Oj, det här kan ni också göra. Det är inget skamfullt i det, eller? Nej, det är inte. Ta den där, kopiera den. Nu ska den ju inte göra samma sak. Så den där beskrivningen får jag ha här då. Mm. Count the number of words. Men vad ska den göra egentligen? Det sa du kanske i början. Vill vi få reda på frekvenstabellen eller vill vi få reda på... Ja, de mest förekommande orden. Och om vi ska vara petiga, ska vi vara det då? Det som den här funktionen gör är att den returnerar, alltså, eller ska göra, det är att den ska returnera de mest frekventa orden. Så den ska inte bara räkna dem utan den ska returnera orden också. Så jag menar, det borde, ja, okej då. Något sånt där. Ja. Vi ska skicka in någonting som borde vara en string, tycker jag. Ja. Spelar någon roll om man skriver med stor eller litet s här? Nej, det gör det inte. Okay. Och den kommer att heta... Text var jag. Text to analyze, liksom. Ja, just det. Whatever. Det här är det svåraste. Ja. Och den returnerar ett number och den returnerar the most free... Nej, den returnerar inte alls ett nummer. Den returnerar... Ja, hur ska vi returnera det här då? Vi borde behöva returnera som en array eller som ett nytt objekt, kanske. Ja, det beror på lite nu. Vi har inte varit sådär superklara, men vi gör det rätt så enkelt för oss. Vi nöjer oss, tror jag, bara med att returnera... orden som är en array då. Ja, precis. Ja. Så då skriver man, kan man skriva så som Johan gjorde där, men det talar inte om vad det är för någon datatyp. Så det vanligaste sättet som man gör det här numera, det är att man skriver string och sen har parentesen. Aha, whoops. Då talar om att det är en string array. The most frequent words in the text. Så, då går jag tillbaka till min app.js. För nu händer det lite grejer här. Nu skriver jag string util. Punkt. Ja, det gjorde du. Ja. Känns som jag har något kajko här till det där för att inte klara. Här hade jag ju gärna sett att den visade den här dokumentationen. Men någonting har ju gått snett i min... Ja, vi gräver oss inte ner. Nej, nu vet jag inte jag vad det är för något. Vad det beror på. För du borde få upp IntelliSense'en där. Ja, tyckte också det. Ja, då hjälpte inte det, men... jag anropar bara den här nu. Jag kan skicka in vad som helst. Men jag kan väl lika skriva den här. Det var en gång... En gång som var sandad. En annan gång. Där. Gång var det en gång gång. Det är en gång gång. En gång gång. Så. För där vet vi ju vilka ord det har vi redan rätt ut. Tycker jag att tre ord borde bli. Det där resultatet nu skriver jag bara ut i en logg, helt enkelt. Så då kan vi börja med att bara starta den här app.js. Ja, för det, jag menar, vi har faktiskt gjort rätt så mycket här. Vi har liksom bestämt lite strukturen, hur det här ska se ut och så vidare.
Och jag menar, nu borde det vara ja, som så att vi får ut vad det nu var, Hello World eller någonting sånt där. Då får vi ett kvitto på att så långt som vi har gjort det nu då, att det funkar ju. Det gör det ju uppenbarligen. Så att det fungerar. Sen vill vi ju kanske då också bara sätta en brytpunkt här nu då. För att dyka på de problem som kanske du påtalade där. Nu kommer faktiskt den här att vara rätt inställd så att den är inställd på min demo-app.js, ja. Vilket är det jag vill i det här fallet. Så jag kan väl testa att köra igång den där direkt. Och då stannar den på den raden. Där ser vi result i hela året. Men debuggen verkar faktiskt vara igång och fungera även den. Och då kan vi ju först nu kanske då börja egentligen koda och fundera på problemet. För nu har vi kopplat ihop allting och gjort de där praktiska bitarna lite sådär. Så då går jag tillbaks till StringUtil helt enkelt. Och jag menar så, ju mindre steg vi klarar av liksom att dela upp det här i, desto enklare blir det ju på något sätt. Jag menar, det var ju som du pratade lite från förra fredagen, liksom att du börjar med bara skriva ut saker och ting. Sen är det ju lite småintressant att Johan anropar den här funktionen och skickar med ett argument, men det finns ju ingen parameter att ta emot det. Men det fungerar bra ändå tydligen. Och jag kan till och med göra så där. Ja. Nu, att jag skriver den här parametern. Jag har ju faktiskt dokumenterat den, men jag glömde skriva dit den. Det som var bra också nu när vi dokumenterade, nu fick vi ju faktiskt börja tänka på problemet och se saker som vi faktiskt inte hade tagit upp. Alltså, jaha, vi ska ju returnera, men vad är det för resultat vi ska ha? Vad är det vi får in och vad ska faktiskt funktionen göra? Vi måste beskriva det i ord. Så det finns ju faktiskt en poäng med att faktiskt skriva dokumentationen först och inte göra som man ofta kanske hamnar i, att man skriver all dokumentation till slutet. Det är inte bara till eftervärlden, utan det här är ju till hjälp när man själv sitter och kodar. Så, då nu vet jag att min text kommer komma in och det första jag behöver göra är ju att jag måste på något sätt få reda på, jag vill inte ha en lång sträng utan jag vill få reda på orden i strängen. Det ser jag som mitt första, alltså på något sätt words ska bli lika med någonting, att jag gör någonting med den här text så att jag får ut orden. Och här vet jag inte riktigt vad som finns, så att i mitt fall så gör jag faktiskt som så att jag går till webbläsaren och sen så tar jag ska jag bara se här, split string into words JavaScript, och jag brukar faktiskt lägga på Mozilla också. Och anledningen till att jag gör det är att då får jag oftast en referens till dokumentationen på Mozilla, och där finns en string prototype split som låter bra, split. The split method splits a string object, och det är det vi har, into an array of strings by separating the string into substrings. Okay. Using a specified separator string to determine where to make each split. Så vi kan alltså använda ett space-tecken här för att splitta. Då kan vi titta på exemplet här med, för det här såg ju faktiskt ganska passande ut, ser jag nu. The quick brown fox jumped over the lazy dog. String split, och så har man ett blanksteg, och då får man words, kan man logga tredje ordet 0, 1, 2, 3 och som är fox. Det är precis vad vi ska. Så jag menar, en kombination av att läsa beskrivningen av funktionen och sen titta på kodexempel kan ge en förståelse för hur saker och ting fungerar. Ja, men jag testar. Jag använder split helt enkelt. Då tar jag min text, split, skickar in ett blanksteg. Nu tycker inte jag man ska göra mycket mer. Nej. Men däremot ska jag inte returnera Hello World längre, utan jag tar min Word och returnerar den. Alternativt stannar debuggen här inne på rad 10. Vi kan väl göra både och. Nu står det ju att den här funktionen ska returnera en string array, men det hade gått lika bra att du har returnerat ett heltal. Det finns ingen koppling här i stockkommentaren och det man faktiskt gör. Så det är helt ok att returnera precis vad som helst därifrån. Jag stannar redan på den raden. Words är undefined hittills, så vi går fram ett steg genom att inte gå in i den där, utan vi går till nästa rad. Då ser vi att texten nu, det var en gång. Words försvann, men det är nog den där return value. Här har vi dem. 0, det var en gång som var sandad. Punkt. En annan gång var det en gång. Här kan man ju nu börja fundera på och se ett problem. Och problemet är kanske punkten. Räknas punkten in i ordet eller är det bara en meningslös
Den räknas som en del av ordet som du valde här att splitta på. Ja, nu gör den det. Men frågan är i uppgiften nu då, kan man ju börja fundera på om den gör det. Om vi ska kanske på något sätt försöka filtrera bort alla punkter. Jag tycker vi struntar i den problematiken. Så länge så får vi se om det påverkar på något sätt och vilka olika alternativ det är. Mm. För jag menar, nu har vi ju faktiskt en array med separata ord i, eller separata strängar om vi så vill, som vi kan fortsätta analysera och jobba med. Men om man nu känner här, vad jobbigt det blev med den där punkten, hur ska jag få bort den? Då måste jag gå igenom alla ord och ta bort eventuella punkter och andra konstiga tecken. Liksom, hur ska jag hantera det här? Vi väntar med den problematiken, för det finns lösningar på det såklart. Och det är oftast, det är i det här fallet är det en lösning där istället för att behöva lösa detta för varje ord så kanske det är bättre att se till att fixa den här strängen innan vi börjar splitta den till exempel. Mm. Men ja, det kan vi väl komma till. Ja, då så. Jag stannade buggen för nu var jag nöjd. För den här gör precis vad jag vill. Nu vet jag att jag har mina ord. Det nästa steg var ju att börja bygga den här frekvenstabellen. Mm. Och ta reda på om ett ord har funnits tidigare. Jag känner ju att jag borde börja med ett tomt objekt. I det här fallet. Varför ett objekt då? Varför inte? Nej, jag skulle kunna ha en array också som är namngiven förvisso. Men det går ju att göra arrayer som är, nu kommer jag inte ihåg vad det heter ens, när en array har namngivna index istället för 0, 1, 2. Det heter, på svenska brukar man kalla en associativ array. En associativ array, ja. Och en associativ array i JavaScript åstadkommer vi med objekt. Ja. Men det går att göra på array-objektet direkt, tror jag. Ja, men då det kanske görs om till ett objekt tillbaka. Eller eftersom en array är ett objekt så använder man inte array-funktionaliteten. Nej. Utan man ska göra ett objekt. Ja, i det här men fallet. Då gör vi ett objekt. Sen finns det lite nyare, modernare typer man skulle kunna använda så här också. Men vi ska inte gå in på dem. Nej, men jag skapar mig ett tomt objekt. Ja. För jag vet ju ingenting från början egentligen. Jag kan ju inte lägga in alla ord som finns i svenska ordlistan till exempel. Så vad är det för någonting som Johan är ute efter här då när han väljer att göra ett objekt och lagra den här informationen i ett objekt? Då? Jo, han satt ju inte och såg på förra föreläsningen så han vet ju liksom att objekt kan vi stoppa in namn, värdepar, det som kallas egenskaper eller properties. På engelska. Till exempel, jag kan ju börja med att göra så här. Till exempel, jag skulle kunna ta det är lika med ett. Ja. Och så kan vi väl stanna debuggen här på 16 och så köra den där och bara se vad det där skulle innebära. Och tittar vi på vårt objekt här ute, nej, frequency table. Det var svårt att se. Så ser vi, ja just det, där ser vi. Att det står det 1. Mm. Så genom att lägga dit, liksom, göra varje ord här nu då till en egenskap så kan vi ge den här egenskapen ett värde. Då kan man ju testa att göra så här. Då kommer ju det där sektorn fungera. Jag skriver på, det så fort man börjar se lite svenska tecken i kod så här, då brukar man kunna få lite varningsflaggor. Men vi ska se, det där kommer nog fungera tror jag. Ja, det gjorde det. Vi använder ut det för 8 som... Ja, precis. Mm. Men vi kanske har det här fina ordet, float. Mm. Kommer det att fungera då? Gör det väl det bara för det. Ja, den är så klurig. Men den här notationen kan innebära problem. Och problemet är framförallt om jag skulle vilja, vi säger att jag har det så här. Let ord är gång. Sådär. Och då vill jag att jag ska överföra den här strängen gång till att bli en egenskap i min frekvenstabell. Mm. Då kan jag inte skriva ord här. Nej, för då blir det, då blir det ord som blir, alltså kör jag den där, starta om den, det lär mig. Så ser vi att det är ord som är etta här, inte gång som är etta. Och då finns det ju den här bracket-notationen, samma som man har på array. Nej, men det var ju värst så. Den här notationen, om jag stoppar in ord i den och kör det här igen så kommer vi se att då kommer den att göra, slå upp, vad är ord? Jo, ord har värdet gång. Mm. Då kommer den att ersätta det här med gång och så kommer den att öka upp gång en gång och då får vi det är inte alls som jag tänkte.
Jaha, jag tittade på fel ställe. Där då får vi gång i ett helt enkelt. Så att det här är ju en ganska bra, det där är ju samma sak egentligen som jag hade skrivit gång på det sättet. Ja. Men nu så sparar jag undan det här i en temporär variabel då, som heter ord. Och ord här, nu hårdkodar jag in den här, men ord är ju egentligen alla de ord som ligger i words här. Yep. Som jag vill få in i frekvenstabellen. Mm. Och här börjar det ju lukta någonting. Jag vet att jag har ett antal ord och jag måste, när jag gjorde den här uppgiften manuellt, då gick jag igenom ord för ord för ord och la in dem, orden, allt eftersom. Och jag tänker att jag behöver göra samma sak här med någon form av loop. Ja, exakt. Mm. Och vi vet ju exakt hur många gånger vi behöver göra det så länge som det finns ord. Ja, då kan ju for loop vara bra för vissa. Ja. Har vi gått igenom iteratorfunktioner? Ja, det har vi gjort också. Jag blandar ihop mina kurser nu, ja, bara så ni vet, för jag har flera. Ja, jag tycker vi jobbar med det, men mindre. Vi kan visa båda två. Vi visar båda två. Ja. Då börjar vi med en vanlig klassisk for loop. I är väl ett bra index. Och jag börjar på noll, för den här är ju nollindexerad. Alltså första ordet är ju noll. Så länge som i är mindre än längden på orden. Sådär. Så ökar vi i med ett. Ja. Brukar vi köra den eller kör vi den? Vi brukar köra plus. Men det är tillåtet enligt den här kodstandarden vi använder vi för tillfället. Och alla röda tecken fixar jag genom att trycka på svara. Så. Okej, en for loop som går igenom ord efter ord efter ord. Då kan jag väl bara ta den här frekvenstabellen, tänker jag. Stoppa in den i for loopen. Istället för att lägga in ord här nu, så tänker jag mig att jag tar min words. Heter ju den faktiskt. Det är därför jag får rötta upp en words. Nej, men jag träffar inte mina tangenter idag. Words tar jag inte alls. Jag tar nummer i och jag tar min array med ord. Och sen plockar jag ut det it-ordet i den arrayen och så lägger jag in i frekvenstabellen. Det här blir väldigt mycket grejer på en gång. Då kan jag väl göra så här då. Ordet som är aktuellt just nu, det är words i. Så varje gång jag stegar igenom den här loopen så kommer ordet att plockas ut. Det it-ordet plockas ut ur, ja titta vad fint, där har vi hela arrayen. Så plockar jag ut ett ord, stoppar in det i word. Och så tar jag det ordet och stoppar in i min frekvenstabell och sätter dess längd till 1. Ja. Jag kan väl testa det ändå. Det är ju lämpligt att provköra nu och se om man får det förväntade resultatet. För då borde det bli en array som innehåller, eller förlåt mig, ett objekt som innehåller de olika orden. Ja, titta, där ser vi ju faktiskt utskriften. Men nu skrev jag ut words här, det var ju inte så bra. Det är ju min frequency table som jag vill testa på. Så nu sätter jag en brytpunkt där istället och så kör vi om det här så får vi se vad det är. Sådär. Då kan vi titta vad allting är här. Frekvenstabellen här, ja det är ju ett objekt med annan det, en gång. Den är ju till och med bokstavet, men det är nog för att presentationen är så. Ja, det får jag. Som och var. Allting är ju en i det här fallet. Ja. Och det är ju kanske inte så konstigt, för jag sätter ju den till 1. Hela tiden så sätter jag orden i frekvenstabellen till 1. Så att den tar ju reda på vilka ord som finns i alla fall. Mm. Och man kan ju säga att den tar bort dubbletter. Ja, det är de unika orden som finns där. Mm. Precis. Men det där räcker ju inte riktigt. Jag vill ju att den här ska... Jag får göra så här, va? Det är helt okej. Så jag får bort lite kod. Och mig personligen tycker det är ett sämre alternativ, för då blir det stökigare att läsa det. Men kör du som du vill. Ja, tillbaka. Nu måste jag ju faktiskt, jag känner att jag måste ju, alltså antingen så finns ju det här ordet i frekvenstabellen eller så finns det inte där. Nej, för jag menar, hur funkar det när vi gjorde det för hand? Jo, när det var ett ord som redan vi hade hittat en gång och hade ett värde. Då ökar vi det värdet med 1. Och fanns det inte så fick vi lägga till det. Så det blir två fall där. Ja. Och är det två fall så känner jag spontant att då kan det vara bra att ha en if-sats.
Ja. Och det är ju inget fel i att lägga NIF-sats inuti en follow. Nej, det går alldeles utmärkt. Jag har fått lite frågor på det om man får det. Absolut, ja, det är helt okej. Man brukar säga att man nästlar då. Mm, precis. Att man betyder helt enkelt att man skriver en konstruktion inuti en annan konstruktion. Det där ordet kommer jag ju vara intresserad av oavsett. Ja. Så det kan jag väl låta vara. Sen börjar jag på NIF-sats här då. Då vill jag ju testa om det här ordet redan finns i frekvenstabellen. Ja, och det, om vi ska översätta det nu då till JavaScript så måste det betyda, finns det här egenskapen i objektet? Ja, just det. Och om jag inte är helt fel borta så kan vi ju, vi borde kunna testa bara, det här är kanske ett fult sätt att göra det på. Du har säkert ett mer fancy way att göra det här på. Nej, det vet jag inte. Men jag gör sådär. Jag kallar på den där egenskapen. Mm. Om den är undefined så vet jag att då fanns inte ordet. Nej, precis. Då finns inte egenskapen. Egenskapen finns inte, förlåt. Jag. Nej, om man får tillbaka undefined. Ja. Och finns inte egenskapen, då vill jag ju lägga till den. Och tala om att den finns en gång. Mm. Och i annat fall så får jag utgå ifrån att den fanns. Jag behöver inte testa om den, för finns den så fanns den. Ja, då har den ju värdet som är antingen 1, 2, 3, 4, 5. Eller någonting, den har ett värde, precis. Och då så kan jag ju ta den här frequency table, jag kan ta min egenskap och öka det värdet med 1. Kanske. Eller plus efter. Liksom det, ja. Eller ja, upprepa. Jag menar, det är ju... så. Ökar den med 1 om den finns. Ökar den, annars så nollar vi den. Mm. Frågan är om den här är tvärtom mot man skulle vilja ha den. Att man skulle vilja i normalfall. Nej, jag gör så här. Jag låter det vara så. Så vill jag stoppa sätta en brytpunkt. Kollar vi ifall det här funkar. Sen kan man ju fundera på om... Jag kan inte sätta en brytpunkt. Ah, för jag är inne i debuggen så den är redan igång. Där kan jag sätta en brytpunkt. Då kör vi. Pang bom. Vad är den där då? Jo, ja, men tittar vi. 1, 3, va? Gång 3 och var 3. Och det stämmer ju väldigt bra överens med det som vi skissade upp då. Mm. Så jag menar, nu har vi åstadkommit en frekvenstabell. Och frekvenstabellen har det resultatet faktiskt som vi hade bestämt innan, liksom att okej, okay, så jag menar, det måste vara den ser ju ut som det som vi ska göra. Ja, jag menar, okej, okay, då måste du ha rätt det här. Ja. Så långt i alla fall. Så då kan jag ju vara rätt så nöjd med det här. Nästa steg då är ju att jag är ju egentligen bara intresserad av dem som har en 3 här. Mm. Så jag måste på något sätt ta reda på vad som är det högsta numret i arrayen. Mm. Eller ibland egenskapernas värden. Ja. Och jag känner att det finns 2 sätt att göra det här på. Antingen så gör jag det samtidigt som jag samtidigt som jag räknar upp orden här, så kan jag ju hela tiden hålla reda på vilken ord som finns flest gånger. Jag skulle ju också kunna efteråt gå igenom det här objektet och ta reda på det. Mm. Frågan är vad som är bäst i det här fallet. Alltså, bäst är oftast att kanske göra det. Jag har ändå en loop som snurrar här hela tiden. Varför inte ta reda på det då? Maxfrekvensen. Alltså, jag tänker det kanske inte är... Nej, jag kanske väljer att lista ut det här efteråt. Mm, visst. Tänker jag. Och kanske att man skulle kunna göra någon form av sortering. Går det att jag sorterar på det? Att man sorterar på... Det kanske inte är så enkelt i sig. Får man det som en ny array. Om jag skulle hämta ut alla. Jag kan ju hämta ut alla egenskapers värden. Mm. Lägga i en array, sortera arrayen och så vet jag att det högsta värdet då är det som finns flest gånger. Men det känns som jag går efter
Över ån efter vatten i det fallet. Nej, men alltså vadå? Jag kan nog köpa det resonemanget lite där. För på föreläsningen så pratade vi om att det fanns en metod på ett objekt som heter objekt, som heter KIS. Med hjälp av det kunde man få ut alla egenskapers namn som en som ett objekt har. Ja, just det. Då får vi det i form av någon form av samling, säger vi bara. Ja, samling, okej. Okay. Men det, finns det nycklar så kanske det finns värden. Så jag menar, det är ju, och keys eller värden, eller nycklar heter ju keys på engelska och värden heter values på engelska. Så, okej. Okay. Så vi skulle kunna testa en sån här grej. Vad heter den? Den heter... Ja, man får, om det är som key så är det väl objekt.values då kanske. Och så skickar man in frequency table då, eller? Ja. Det märker vi om vi stannar debuggen där. Stopp. Då kan vi väl ta... Jag går förbi den bara så får vi se. Jag kan ta och kopiera den där. Så lägger vi en watch på den istället, så får vi gjort det idag också. Vi ser vad vi fick här. Ja, då har jag ju fått en array. Ja. Som innehåller alla värden. Om jag då, kan vi fortsätta skriva lite här i. Kunde jag inte det? Ja, får du dubbelklicka på den. Sortera den. Då blir det så. Ja. Och sen så kan man ju faktiskt lägga på en grej till där. Vi kan plocka ut, nu så plocka ut den sista. Ja. Och då får man nog skriva lite mer en länk där. Men det finns faktiskt det finns ju lite andra roliga saker. Shift och unshift och pop. Ja, allt möjligt som det är. Då får man ju gå in och läsa dokumentationen. Men alltså, pop brukar ju ta det sista värdet i arrayen i sig. Jaha. Det var ju inte så bra. För den står ju här borta då. Där står den. Tre. Och tre var väl det som var ute efter. Ja, jag menar, det här är ett sätt att göra på. Man skulle kunna skicka in det där till math.max eller någonting sånt där, kanske. Eller vad det nu finns. Ja, just det. Det är lite snyggt. Den kan vi också göra. Den funkar ju. Då kan vi ta let max value 2. Eller ett annat sätt. Vad sa vi då? Vi måste fortfarande göra om det här. Ja, vi måste fortfarande få ut värdena i form av en array. Det är ju riktigt, ja, just det. Vad sa du? Vi kan skicka in det till max, ja. Så om vi gör om den där till en... Den måste vi fortfarande göra, för vi gör om det där till en array. Men istället så tar vi och skickar in den till math.max för att få reda på det största värdet. Problemet är att math.max vill inte ha en array och det här är en array. Ja, då kan vi använda spread-operatorn och göra om den där arrayen till argument till max. Det där är ju lite... Jag kan säga, det här är en halvful lösning. Som, alltså, är det som så att du har väldigt, väldigt många värden här så... Är det långsammare eller? Ja, det kan till och med vara som så att det slutar fungera. För jag menar, ponera här nu att vi har 1 miljon värden i vår array. Och sen gör vi om det här till argument. Då kommer man säkert få stack overflow och krascha applikationen. Så det här är inte något, det är egentligen inte ett rekommenderat sätt att göra det här på, att använda sig av max faktiskt. I och med att det finns en begränsning av hur många värden vi kan skicka med i form av argument. Men i många fall så är det tillräckligt bra. Det är ju alltså extremfall som inte den här fungerar, så jag tycker en acceptabel lösning. Men jag tar bort den ändå, för jag har ju faktiskt en annan lösning här uppe som fungerar. Som fungerar i alla lägen. Ja. Då vet jag... då vet jag ju maxvärdet. Jag vet att max är 3, att det är 3 vi vill ha ut. I vissa fall kanske det här kommer att vara, det kommer ju vara minst ett ord som finns 3 gånger. Men det kan ju vara hur många som helst, det vet jag ju inte faktiskt i det här fallet. Nu råkar vi veta att det är 3 ord som finns 3 gånger då. Jag behöver få ut alla ord som finns 3 gånger. Japp. Här känner jag att jag vill in med en iteratorfunktion, för att här känner jag att det kan finnas ett trevligt användningsområde för till exempel filter.
Som eventuellt också reduce inte bra, nej filter är bra. För filter går igenom en array med värden och hämtar ut vissa värden beroende. Nej, vänta nu, det går inte alls bra med filter. Det vi kan säga, det är väl egentligen, jo, jag tror det kommer funka om man nu sätter filter till att det är en loop och inuti loopen har vi en if-sats och inuti den här if-satsen om ett villkor är uppfyllt så lägger vi på de element som uppfyller det här villkoret och då får vi tillbaka sen en helt ny array. Ja. Och det är väl precis det som de vill göra här. Nu vill vi inte längre loopa genom värdena. Värdena var ju intressanta alltså i samband med att vi plockar ut det som förekom flest antal gånger. Nu är vi mer intresserade av egenskaperna och deras namn och hur många gånger varje egenskapsnamn förekommer. Mm. Så då är det ju keys helt enkelt. Det är keys vi är ute efter och jobbar med här. Av den här, alltså vi vill ha ut alla keys och vi vill loopa igenom dem där. Och jag kan göra det genom en for each eller så kan jag göra det med en reduce metod då för det där är en array. Och vad jag kommer få här varje gång är keyn. Jag kommer få varje ord här i den här frekvenstabellen. Och jag döper den parametern till word. Har vi kört med ja, vi kan köra error med functions. Error function, för det är väldigt vanligt att man gör det i sådana här typer av... Det blir rätt så prydligt. Ja, det blir kort och... Det där är ju parametern nu, alltså som reduce... Jag skickar in en funktion till reduce-funktionen. Och när den funktionen anropas så kommer den här parametern word att få varje kan ju ersätta, det som du har skrivit där är alltså lik samma sak som att skriva function inom parentes word. Ja. Och sen... Lite sådär efteråt. Ja. Och ta bort pilen. Men det här är lite... I det här fallet så tycker jag det är mycket snyggare att använda den arrow function för att det blir så tydligt. Att jag reducerar beroende på ord och vad ska det här ordet... Vad ska... Nej, jag vill inte alls reducera. Jag använder fel funktion. Filter menar jag. Har jag sagt reduce? Jag menar filter. Nej, jag tänkte vara skjutsenlärm på väg nu, men... jag menar filter. För filter filtrerar. Jag vill filtrera ut alla ord som finns tre gånger. Det är ju det jag vill göra. Jag vill inte reducera ihop någonting till ett ord. Jag vill filtrera ut. Och jag vill filtrera ut på ordets värde. Men word här nu kommer ju bara vara en key. Alltså det är ju keys jag har ju hämtat ut, så det är nyckeln. Så jag får slå upp den där nyckeln så måste jag ju återigen använda min frekvenstabell. Och slå upp ordet i frekvenstabellen. Och då får vi tillbaka 1, 2, 3, eller vad det nu är, ja, just i det här fallet. Precis. Och om det där ordet är, alltså 1, 2 eller 3, om det där är max value, så kommer det här uttrycket som jag har skrivit här att validera till sant. Mm. Då kommer det returneras sant och det här ordet kommer att tas med. Japp. Eftersom det uppfyller det här villkoret. Det uppfyller villkoret. Om det inte uppfyller villkoret, alltså det är 1, 2 eller något annat, det kan ju till och med vara större, men det kan det inte för att max value är det största. Så är det någonting annat så kommer man att ta bort det här ordet. Och tillbaka här då, på den här sidan, så får jag min array av maxord. Max value words. Ja, most frequent words skulle jag nog säga på engelska, men skitsamma. Om det är svårt att skriva kommentarer, vilket det är, och dokumentation, så det som man som programmerar ofta sen tycker det är jättesvårt att hitta på bra namn på identifierare. Mm. Spara det där. Jag skulle vilja, vi vill stanna här och se vad som händer här egentligen. Most frequent words. Is not någonting. Not available. Aha. Är det för att jag har satt brytpunkten på return-sats kanske? Nej, jag vet inte riktigt. Har du stått fel kanske? Return value däremot är ju rätt där uppe. Var en gång. Ja.
Jag tror bara det är hur debuggen fungerar på när man stannar på en return-sats, om jag ska välja och göra sådär istället. Nu är den undefined. Stegar vi igenom det där, då är den not available. Ja, och så blir det ett return value av det hela. Ja, jag vet inte. Ja. Om du har, nu ser inte jag riktigt. Det kan ju också kanske bero på att man har stavat det fel där i watchen. Nej, det tror jag inte. Då är det inte. Nej, jag tror det har att göra med det här på något sätt. Men här har jag ju faktiskt fått ut vad jag ville. Bara en gång. Det är en array som innehåller tre värden. Var en och gång. Jag kan till och med stänga av debuggen nu då. Och bara köra den en gång utan att stanna. Då ser vi att resultatet ut här som skrivs ut är var en och gång. Mm. Och sen kan vi bara skoja till lite här och gå tillbaka till app.js. Nu, för jag vill ju inte presentera det här i form av en array, utan du kan väl ta och presentera det som att de är kommaseparerade, eller? Nej, du får ju bara säga vad som händer när du gör så. Nej, för jag tänkte för det där var så smidigt. Ja, var en gång. Ja. Men den delar upp det här typ, precis på samma sätt som vi gjorde med arrayen innan, så delar vi upp den. Okej, du vill ha dem separerade med komman. Då måste jag eller rätt sagt, jag vill att de ska vara ihopslagna med komman emellan. Då är jag ganska så övertygad om jag får gå tillbaka till min här igen. Att om jag söker på array join så finns det, då ska vi inte gå in på den där VT-schools, vi går in där istället. Method joins all element of an array into a string and returns the string. Så jag har en array och så joinar jag den sådär. Men om jag sätter någonting emellan så kommer jag få det som separerat då. Det var väl precis det du sa att jag ville, va? Så result, då kan vi skriva ut den direkt. Result, join. Och du sa komma separerat. Ja. Jo. Så, har vi en array och vill översätta det till en sträng så är det enkelt. Nu är det en sträng det här och inte en array längre då. Nej, som skrivs. Precis. Ja. Vi är klara. Det gick ju. Ja. Det är inte menar, helt, alltså det som jag tror att det här är de flesta med på. Det här är lite knepigare. Här får man verkligen tänka till och dels veta om att man kan få ut alla värden ur ett objekt med object. Men alltså du diskuterar ju ett alternativ lösning, det är ju att du är inuti den första iterationen, första for loopen. Ja just det, räknar hela tiden. Att gjorde samma sak där. Mm. Då behöver man ju deklarera en variabel här innan man går in i for-loopen, så man sätter till värdet 0 och så för varje gång man liksom når ett nytt maxvärde så får man ju spara undan det maxvärdet. Mm. Så då måste man ha en if-sats ytterligare inuti den här. Då blir det lite samtidigt. Lite. Men alltså det traditionell lösning, det är väl lite roligare att visa på det här med values tycker jag. Och den här är kanske lite skum också, men förstår man den här uppe så kanske den är lite lättare att förstå också, alltså att vi tar ut alla våra keys och alla egenskaper alltså som namn som just det här specifika objektet har lagt till. Precis. Jag har inte pratat så mycket om det där, men ja just det, precis. Det finns ju massvis med andra egenskaper som inte är synliga som finns på objekt, men de kommer vi till. Ja. Och här, det här kan se lite skrumt ut beroende på hur van man är med arrow functions, men det där är exakt samma sak. Mm. Som om jag skulle ta och göra return. Ja, men det är ju med att det bara är ett hela enda. Den här liksom. Så. När det bara är en return-sats i en arrow function så kan man skippa alltihop vad det heter, return och allting, så blir det automatiskt returning. Sen kan man bara fundera på, liksom, oj vad lång raden blev här nu då. Mm. Var någonstans kan det vara lämpligt nu då att bryta, och då brukar man göra på det här viset, men man skjuter inte in det riktigt. Brukar inte jag göra, Johan, i alla fall, för då vinner man inte så mycket på det. Man skjuter in det bara två steg. Okej, så du har det. Eller mal indentering där. Så. Sådär. Mm. För då blir det enkelt liksom, att läsa och förstå. Mm. Ja, det är lite olika. Ibland har jag nog faktiskt gjort som i det här fallet. Ja, nu blev det inte alls bra. Inse. Jo, där tyckte den om det. Att man får det sådär. Alltså det blir väldigt, jag kan tycka att det blir rätt skönt. Så jag tar objektets värde, sorterar dem och poppar det sista. Och jag föredrar det som under, eftersom ibland så, ofta så är de lite längre än vad som är i det fallet som är där uppe. Mm.
Nu ska man ju också veta att normal kanske koden ser ut så här. Ja. Så att det är lite väl förstorat då. Mm. Men kodstandarden gnäller ju inte på någon av dem. Så att, nej, där får man väl göra som man vill. Då, men man brukar säga 80 tecken eller 70 tecken på en rad. Mm. Mm. Precis. Jag vill ta bort alla punkterna också och se om det händer något. Nej, vi har inte pratat om reguljära uttryck, men det är väl där man landar kanske. Ja, för det finns lite smarta verktyg här i språk, och ofta är det som så att man håller på med väldigt mycket med sträng, alltså bearbetning av strängar och deras innehåll på det ena eller andra sättet. Man vill lägga till eller ta bort och identifiera, finns det här eller finns det inte. Och då finns det ju någonting som heter reguljära uttryck, och det skulle man behöva en hel kurs i egentligen för att diskutera saker och ting. Men om det nu är som så att man verkligen vill separera på mer än mellanslag här, så finns det andra alternativ som man kan jobba med. Och då kan vi jobba med något som Johan nämnde här, och reguljära uttryck för att göra det. Och vi ser om man kan googla fram det där och hur man kan skriva det. Replace all commas in a string. My string replace. Jag vill replacea komma med en new character, och minus ett indikerar att man vill byta ut alla. Nu vet ju inte jag om det här var en bra lösning. Det har jag inte hunnit läsa riktigt på här. Här har vi någon som har skrivit. Så här borde du göra. Och det här ser ju jag då, att det här använder ett reguljärt uttryck. Ja, reguljära uttryck, de är precis som objekt och de är precis som arrayer. Det finns liksom en litteral syntax. Och då börjar man med snedstreck, och så skriver man det reguljära uttrycket däremellan. Vi kan väl bara testa det här i alla fall. Men skulle vi bara löst det här, liksom, då skulle vi nog gjort som du sa, att vi går in och byter ut det där tecknet i strängen egentligen. Lopa igenom tecken för tecken och göra det där. Och leta efter tecken. Men det där är ju gjort i en övningsuppgift. Jaha, så där. Ja. Så det behöver vi inte göra, för det är lite roligare kanske att visa en mer avancerad lösning på samma problem. Mm. Det blev ingen skillnad. Det kanske det inte ska bli heller, jag vet faktiskt inte. Nej, det sandad. Det som hände här nu, det var att sandad punkt försvann väl, och sandad finns enbart kvar, eller? Ja, bland orden. Ja. Men om jag gör sådär då? Nu ser jag till att jag tar, och istället för gång där så står det gång punkt. Mm. Då kan jag ju testa utan den där raden först. Det borde bli samma som tidigare. Var en gång. Mm. Men om jag nu lägger till den här raden och tar bort punkterna. Då borde det bli en gång, eller? Det borde det bli, men det blev det inte. Då var det nästan... Frågan är vad text innehåller här nu då, efteråt. Nej, den funkar ju inte alls. Text... Mm. Vad är det du ersätter? Ja, jag ersätter komma. Komma ska jag inte ersätta, jag ska insätta punkt. Här skulle man kunna, jag tror till och med om man vill, så kan du göra sådär va. Och frågetecken måste dock, det här blir ju väldigt avancerat helt plötsligt. Ja. Om man har frågetecken och utropstecken så kan man göra sådär, men det behöver vi inte göra. Vi kör bara på punkten så är vi nöjda med det sen. Då testar vi igen om vi kör den och stannar debuggen, tittar på text. Så är den tom. För punkt är, okej, jag förstår varför det här blir stökigt, för punkt är ett speciellt tecken i reguljära uttryck, så att då måste man lägga en backslash före punkten för att tala om att det är tecknet punkt jag är intresserad av och inte operatorn punkt i reguljära uttryck. Ja. Okej, jag inser varför det blir stökigt. Text, nu är alla punkter borta. Mm. Och eftersom en punkt efterföljs av ett blanksteg så blir det ju ganska prydligt det här. Då testar vi den här igen. Och kör den. Ja, och då är det gång som finns. Och då finns ju den, vet vi, fyra gånger. Och det är därför var och en inte finns kvar. Ja, då har vi ju ett annat bekymmer. Om du går tillbaka till stängen och anropar den här. Och så skriver du dit gång. Och sen så hade vi den här diskussionen med en där. Det var skillnad på en med gemener och en med inledande versal. Va? Men vi kanske vill betrakta det som ett och samma ord. Hur gör vi då? Mm.
då är det ju nästan alltid en standardlösning när det kommer till att jobba med text och jämföra strängar. Och det är att antingen se till att göra om allt till gemener eller allt till versaler. Mm. I det här fallet så skulle jag kunna tycka att vi gör om det till gemener. Ja. Och då tar jag min text helt enkelt här. Och då råkar jag ju veta att det finns något som heter to... visste jag inte, men to local lowercase. Det här handlar ju då om att, det här har du läst på, känner jag på mig. Nej, det har jag inte. Nej, men det handlar nog om teckenuppsättningar, ja. Och om vi sitter i Sverige. Så att vissa bokstäver kanske hanteras olika i olika språk. Mm. Vi kan säga så här. Ja, vi nöjer oss med det tror jag. Vissa tecken hanteras olika i olika språk. Och vi befinner oss just nu i Sverige. Då kan vi köra med local lowercase och kommer den att... Men om vi ska vara riktigt, riktigt, riktigt petig här nu, eftersom vi exekverar det här i Node-miljö så kommer det faktiskt inte spela någon roll vad du väljer. För den betraktar allting som engelska. Jaha. Då måste man lägga till saker och ting. För ja, det var det här du gick bet på. Ja. Du satt och svor någon fredag här på kontoret. Ja. Däremot sitter vi och exekverar kod i en webbläsare till exempel. Då behöver vi inte fundera på det här. Då kommer Å, Ä, Ö till exempel sorteras rätt och allt möjligt sånt där. Men det gör det inte här. Men vi har inget annat att leka med än just den här. Mm. Jag gör så här. För nu blev jag osäker på hur den där fungerade. Ja, anledningen till att Johan blev osäker här nu är att undrar fast strängen förändras eller inte. Mm. Eller måste jag ta hand om returvärdet? Och eftersom en sträng är det som kallas immutable så måste man alltid ta hand om returvärdet. Eftersom man aldrig påverkar originalet. Mm. Och det var utan vi får alltid en ny sträng tillbaka. Så då gör vi på samma sätt. Här skulle man då också ange, verkar det som språk, men det kanske man inte behöver. Nej. Vi hoppar där, får vi se vad som händer. Eller så använder vi inte den, utan vi använder bara den jag visste om, som var local case. Lower case bara. Nu helt plötsligt så är det ju så att en finns flest gånger. Ja. Och det är för att nu finns en finns fyra gånger. Ja. Eftersom vi gjorde om allting, vi kan väl stanna debuggen här så ser vi hur strängen ser ut efteråt också. Tittar vi på text. Då ser vi att allting är normaliserat och är gemene. Så det är kanske inte så här vi vill ha det när vi räknar. Det här är ju lämpligt att göra tidigt i strängen. Ja. De här är hyfsat självförklarande. Men om det är någonstans man skulle kunna ha en radkommentar så skulle det väl vara här då. Ja, vad gör den här då? Det kan vara bra liksom att tala om vad de följande raderna gör egentligen. Den här kan jag tycka är hyfsat självdokumenterande. Ja, för att de har ett bra metodnamn. Ja, och då kan jag tycka då att Johan ska inte ta bort, lägga in den där tomraden där emellan, utan behåll det där. Och så kan man ju liksom bygga på och förklara den här då. Och göra om det till gemener liksom, på något sätt där. Halvkryssat exempel, ja, men ni får en idé om lite hur man kan till exempel gå in och skriva en rad kommentar. Ja. Ja, bra. Nej, jag tror inte vi kan få ut mer av det här. Nej, jag tror inte det heller. Nu har vi nog hållit på ett tag som vanligt. jag tror det här har man nytta av. Eller vi vet att det här har man nytta av man har i examinationsuppgiften. Hur är det den här sista examinationsuppgiften? Jag har en känsla av att tidigare år i alla fall så har man ändå jobbat på hyfsat väl med de första uppgifterna och sen kommer man till en uppgift och så bara bang, säger det, slår man huvudet i väggen. Eller? Ja, jag menar de flesta av de här funktionerna, det är 7 stycken man ska implementera på egen hand så att säga, helt och hållet. Förutom den här som redan är angiven och påbörjad, men det är just den som berör dig som jag tagit upp, den som heter Mode. Mm. Så ett tips, det är ju så dags nu då, i slutet på det att titta på den här. Ja. Men också kanske, jag menar man... Om man tycker det är jättesvårt, se till att ta er fram dit och sen får man angripa den separat. Ja. Alltså man behöver inte vara rädd att jag borde ha fattat allting här nu. Nej, men
den är lite knepigare. Mm. Där får man ta det lugnt, man får testa vid sidan om. Yep. Och det var ju det du pratade om innan, att ha en separat utvecklingsmiljö kanske. Mm. Där man bara har en app.ji som man kan testa saker i för att se hur man kan lösa problem. Ja. Och bara veta om att även om det går bra i början så kan man tycka att den är svår. Mm. Det är helt okej att tycka att den är svår. Ja, och den erfarenheten man får med sig från den, det är väl kanske just att jobba med problemet som sådant. Vi kan inte skriva all kod i en enda sekvens, utan man måste beta av det steg för steg för steg egentligen. Och lösa det på samma sätt som man gör det med papper och penna, bara att man instruerar datorn att göra på det viset. Jag vill bara attackera en fråga vi fick, inte attackera frågan, jag vill angripa en fråga, eller besvara en fråga vi fick. Och det var ju just det här, man kan lösa en uppgift på så många olika sätt. Mm. Och frågan var egentligen, är det inte bra om jag beskriver alla olika sätt här som jag skulle kunna lösa den på också? Och nej, det är inget bra angreppssätt att göra, för att se till att hålla de här kommentarerna på det sätt som kommentarer är tänkt att skrivas, alltså. Mm. Bara en beskrivning, vad gör uppgiften, och egentligen inga detaljer om hur ni löser uppgiften. Däremot, när man kommer till examinationen sen, det är ju inte alls dumt om ni kan redogöra för ett alternativt sätt att lösa den här. Absolut inget krav, det viktigaste kravet är att ni förstår vad ni har gjort. Men om vi tittar på er uppgift och säger, ja, nu har jag löst den så här, men visst, jag skulle ju kunna istället för att räkna ut maxvärdet här, så skulle jag ha kunnat gjort så här istället. Mm. Ja, det är ju ingen nackdel. Nej, visst. Men absolut inte ett krav heller. Nej. Det är inte så att ni ska kunna lösa de här på fyra olika sätt till exempel. Nej. Då skulle det stå i uppgiften i så fall. Så det, jag ville bara kommentera det lite kort. Ja, nu visade ju inte jag koden här, insåg jag. Men ni kanske förstår, alltså i Javadocs-kommentarerna behöver ni inte göra någon sån beskrivning. Ja, nästa vecka är en tuff vecka för er, en tuff vecka för oss. Ja, just det. Det är mycket nytt som händer nästa vecka. Ja, det är ju anmälning till en examinationstid. Det är så mycket som en peer instruction och som är förberedande inför den muntliga examinationen då, som på torsdag, fredag och troligtvis någon dag ytterligare nästa vecka igen. Du och jag kommer sätta oss här nu. Jag vet inte nu, ska vi ta lunch först? Men nej, det gör vi nog inte. Jag tror vi kör på. Vi kommer att sätta oss och så kommer vi att spela in en liten information kring hur den muntliga examinationen går till. För att, vi vill inte att formen ska inte vara det ni ska gå och oroa er för. Ni ska fokusera på er kod och på att kunna teorin. Ni ska inte behöva vara oroliga för hur examinationen går till och hur man gör det där. Utan vi spelar in en liten informationsfilm där vi kanske på någon form av pedagogiskt sätt illustrerar det där. Och ambitionen är det. Jag måste hitta någon student som kan hjälpa mig att vara statist i så fall. Men vi får se om det blir bra. Det där är en film som vi tänker oss att vi kan återanvända såklart år efter år sen. Peer instruction, egentligen bara det Mats sa det på föreläsningen, det absolut bästa är om ni är där. Ja. Det blir så mycket mer intressant för er. De är skittråkiga att sitta och titta på efterhand. Ja, och att ni som följer den på distans till också är med. Och har Discord, för då kan ni delta. Ja. Och då, det är många som har sagt det tidigare, att de har uppskattat det här, att helt plötsligt så går man med i en grupp och så kan man sitta och diskutera med andra och sådär. Och sen kanske det finns sådana som inte är så bekväma och gör sin stämma hörd, men man kan vara med och lyssna på diskussionen, för då lär man sig mycket av det också. Och sen kan man faktiskt träna sig att till sist kanske säga något någon gång och sådär. Men ni får jättegärna vara med och lyssna då. Det brukar alltid finnas några som är glada i att prata. Ja. Och fördelen med Discord är att jag kan också komma in och tjuvlyssna lite. Det ser ni ju inte, tjuvlyssna. Ni kommer ju se när jag dyker in i de där diskussionerna, men det är ändå en fördel att vi kan se hur det går. Kanske lyfta något som just ni har diskuterat i er. Ja, och sen är det, kan vi få en återkoppling på campus. Så brukar Mats ha stora öron. Ja, då kan man ju lyssna lite på hur diskussionerna går och sådär. Så kan man ju lyfta det om man tycker det är någonting som är specifikt intressant. Så har Johan en rollen på distans då. Han hoppar in i grupper. Jaha, hörrni. Lycka till nästa vecka.